final mellan AIK och Hammarby. Det är närmare 50 000 på läktaren, så det är rekord i de sammanhangen för AIKs del också på stora, mäktiga nationalarenan Friends. Så här ska det ju vara. Och här är AIK som spelar igång matchen, spelar från vänster i bild. Många sätt att vi kommer få se AIK. Oj då, titta här. Kristoffer Olsson, det här kan bli ett bra läge. Här har Elionossi med sig. Elionossi, ja, in mot Kristoffer Olsson igen. Nu tar han i position. Djurdjic istället. Där borta kommer Sandberg. Sandberg kommer in! Och är bollen över? Är bollen över linjen? Den är inte det. Det kommer inte upp någon flagga där borta från den assisterande domaren. Ja, verkligen. Och jag har försvaret här. Man har ett par möjligheter att ta bort den där i bollen. Sandberg på bortre. Och här ser det ut... Nej, det är svårt att se. Bort den där bollen tar vägen från den här vinkeln. Från den vinkeln. Första vinkeln är det... Den där tycker jag att det luktar... Ja, det ser ut att vara inne. Ja, luktar mål på. Men den går i stolpen. Ja, just det. Väldigt bra, bra. Där hade uppfattat vi den. Av... Här kommer Gilouan Hamad. Den där bollen skarvas vidare. Sandberg testar skott. Djurdjic skjuter! Ja, de är heta Hammarby här. Sandberg tvingas stanna upp lite grann. Kristoffer Olsson som måttar in den mot Henrik Goitom som faller! Och det är straff för AIK! Precis som i det första derbyt så får AIK straff betydligt tidigare den här gången. Titta på duellen mot Borges. Ja, Goitom som kopplar ett grepp i tröjan på Borges. Släpper det. Borges håller lite längre och ja, straffen är tydlig. Han hänger och rockar hemma matcher. Så ska det vara. Goitom mot Vilan. Missa mål på den här gyllene möjligheten för AIK. Han gör det ju så bra. Pausfinten, där ser vi steget. Ser vart Vilan är på väg och så ska ju bara bollen rullas in med en meters marginal. Ja, det blir nästan lite för elegant. Sandberg mot Tankovic. Ja, så kommer inlägget in mot Djurdjic. Elionossi släpper tillbaka, gör det väldigt bra. Kristoffer Olsson, det här är bra för AIK. Kristoffer Olsson, hela vägen fram! Och vilken räddning! Den räddas sen av Borges, nästan på mållinjen. Vilande där. En del också. Påpekar för Johansson att muren är för nära. Sebastian Larsson. Kliver fram och skjuter. Så nära var det. Han lurar många. Därför det är många som väntar sig en båge mot första krysset. Han kan bara skjuta där. Han har lite tur. Här är Borges. Sandberg kommer i bra läge. Sandberg kan avsluta. Ja. Han släpper istället mot Rodic. Bra räddat. Ja, det är riktigt bra räddat av Oskar Linnér. Sandberg tvingas stanna till lite grann. Och Rodic får nästan skjuta i klivet. Ja. Framförallt Rodic får ju lov att kontrollera bollen med en touch. Sandberg i första läget där hade möjlighet att gå på skottet. Sen kommer den där, ser vi att Rodic får lov att ta en extra touch. På frispark. Sebastian Larsson. Där och kan ju äventyra en varning. Det gör han inte i det här fallet. Stefan Johannesson låser av den första halvleken. En händelserik sådan. Kommer hörnan. Paulsen. Svårt att göra någonting av den där. Oj då. Bicicleta av Djurdjic. Linnér. Plockar ner. Bra den på Elionossi. Som får löpduell mot Junior. Han tar sig förbi. Elionossi kan avsluta. Och Villa räddar. Oj, så snabb han är Elionossi. Tankovic. Ja, snurrar runt. Fällman lyfter. Ja, titta där då. Det är mål. Men flaggan är uppe. Ser det igen. Djurdjic dröjer sig kvar där borta. Han hade inte behövt...
kliva upp det där steget. Djurgic kan spela sig igenom. Kan skjuta härifrån. Oh! Går iväg en ganska bra projektil. Junior mot Sandberg. Kristoffer Olsson direkt upp mot Elionossi. Han har Heno Goitom med sig. Elionossi sätter fart. Ja, det går undan. Heno Goitom skjuter! I mål! Matchen i rad. Mål på hemmaplan. Heno Goitom. Ja, omställningsläge i AIK. Hyfsat läge, men ändå bara 2-3. Milosevic kommer ut direkt. Hammarby letar inläggsläge. Bollen kommer in. Ja, titta där. Bra läge, Hamad. Som inte får chans att liksom lägga bollen till rätta. Junior mot Sandberg där borta. Det är bra. Sandberg, oj, det räddas. Och så Svensson som ger sig upp. Paulsen skjuter. Här kommer Rodic. Hammarby med mycket folk uppe nu. Bollen kommer in mot Djurgic som nickar. Ja, Djurgic. Ser han en hands? Ja, han gör väl det på Per Karlsson. Tycker att den där träffar Per Karlsson på armen. Han spelar sig fram fint där i första läget, Per Karlssons. Och frågan är om han träffar armen på Per Karlsson, då ska det vara straff. Fänger. Så många Hammarbyer i offensiv straffområde nu. Chansen kan komma. Nicken av Paulsen i ett ganska bra läge, men det är ingen fart på den här bollen. Och de måste sätta fart på den själv. Och det visar sig alldeles för svårt. Han lyckas inte pricka mål heller. Stefan Billborn på väg mot fjärde raka förlusten mot AIK. Och matchen är slut när Stefan Johannesson låser i sin pipa. AIK. Då är det ju, då ser de att det är hans och så vidare. Men det går så himla fort där, så att det är nästan omöjligt att se. Den skoppar ju bollbanan in mot mål också. Det är ju en nick som är mot mål.